sitter på centralen här. Jajamän. Så småningom, ja. Klockan är inte så mycket, men nej, så småningom. Det ser ni där. Eller vad säger du? Som ser så funderar. Va? Alltså. Han räknat av ju idag. Nej, det går det. Nej. Det är folkmylle på centralen. Vadå? Annan gång, vadå? Då ska jag ta tåget. Ja, tåget, ja. Måre och ja. Ja, det kan man ju göra. Stockholms Central, det ser ni ju där. Från tågen som går där, ja. Ja, och så vidare. Här är maten. Jo, kvar, vet du. Vad det där? Malmö 55. Ja, han har varit... Jag sitter min pool där. Hallå.